Hej på er och välkomna till en nagelvideo. Jag är verkligen så taggad på det här för att jag har ju låtit mina naglar vila nu i, jag menar, över en månad, två. Eller jag minns inte. Jag gjorde naglar inför julafton vet jag tror jag. Men sen tog jag av dem rätt kort efter för att jag ville att mina egna skulle få vila. Och nu känner jag verkligen att de har stärkts och jag är jättesugen på att göra naglar så jag kunde inte hålla mig längre faktiskt. Jag frågade er på Instagram om ni ville att jag skulle svara på frågor under videon eller bara köra så som jag gjort tidigare. Och ni ville att jag skulle svara på frågor, så that's what I'm gonna do today. Jag har tagit av mig mina smycken, speciellt min förlovningsring, den vill man inte råka fila på, nej nej nej. Jag tycker vi tar och sätter igång, jag ska börja med att, ja men ni vet, pusha upp nagelbanden, klippa nagelbanden. Och sådär, det är ju sånt, liksom det första arbetet man gör liksom, det är ju väldigt viktigt, för annars så kan det bli så att naglarna inte håller och så. Så jag ska göra det nu, och så kan vi ta en fråga eller två under tiden. Den första frågan jag har fått är min favoritaffär att handla kläder på. Som ni vet, alltså jag älskar ju kläder, alltså jag har ett sånt intresse för kläder som ni har märkt under alla år. Mer än någonsin känner jag att jag, alltså jag har en sån passion för kläder och sätta ihop coola outfits, speciellt med den stilen som jag kör på nu, som jag trivs alltså så himla bra i. Jag blir så glad över att öppna min garderob och välja vad jag ska ha på mig liksom. Man märker ju det på mina bilder och så, att jag tycker att det är så himla kul. Men det var ju inte, absolut inte frågan. Men mina favoritaffärer att handla på, alltså jag handlar ju ändå ifrån väldigt såhär, vad säger man, typiska svenska butiker. Men det är det att jag hittar de färgglada klädesplaggen. Mitt tips är att ifall man vill hitta liksom lite färgglada kläder, för jag internetshoppar ju bara, alltså jag handlar aldrig i butik, så att då kan jag bara gå in på exempelvis H&M, en helt vanlig såhär svensk butik, eller den kanske inte är svensk, men ni fattar poängen. Det behöver inte vara något high tech så. Och sen så bara går jag in på exempelvis tröjor och så klickar jag i de färgerna som jag gillar, och så kommer bara de plaggen upp, för då tar man ju bort alla de här, ja men typ svart och sånt där som jag kanske inte är så sugen på att kolla på just den gången. Förstår ni vad jag menar? För då kan man hitta massa olika färgglada kläder på de här helt vanliga butikerna. Så att det är verkligen ett tips. Men följer man med mig på Instagram så ser man ju att Adika, det är en butik som jag verkligen gillar. Det är verkligen så här coola kläder som sticker ut lite och verkligen min stil liksom. Men alltså om man tar den här tröjan, den är liksom från H&M. Så man kan verkligen hitta färgglada coola kläder, bara att man får hitta dem och leta efter dem, vad ska jag säga. Men jag vill väldigt gärna göra fler klärvideos. Alltså jag, alltså under 2020 så gjorde jag nog bara en så här collective haul på vad jag har köpt klädesmässigt och sådär. Då gjorde jag en video 2020 när jag provade en klädhemsida. Jag kommer inte ihåg vilken det var nu, men jag vill jättegärna göra en till sån video ifall ni ville, när jag provar en klädhemsida, för jag har en som jag vill prova på. Och det är bra för er att veta liksom ifall den är bra eller inte liksom. Ska klippa till nagelbanden lite. Nu under vintern så har mina nagelband alltså varit så himla torra, så att jag har en hel del sår och så, för att jag vet inte, jag sitter ju och river på det. Men det är som det är helt okej. Alltså jag bryr mig faktiskt inte om mina naglar, eller mina nagelband ser lite hejkon bacon ut faktiskt. Allt behöver ju verkligen inte vara perfekt i den här världen, känner jag. Nu ska jag använda min elektriska fil och jag har satt på ett sån här bits som är en liten, jag vet inte om ni ser, en liten rund boll där uppe. För att den kommer jag också köra på nagelbandet för att då, ja men fila bort hud helt enkelt som är lite lös och torr, ni förstår. Och jag tar ju inte starkt, den är väldigt såhär mild, alltså jag kan liksom hålla mitt finger på utan att jag skadar mig liksom, så det är väldigt bra. Vi kan ta en till fråga och det är planer för 2021. Och det här har jag nog pratat om tidigare, kanske inom mukbang. Ja, när jag gjorde min senaste mukbang tror jag pratade om detta. Eller då kanske var frågan med bröllop och så, jag minns inte. Men planen för 2021 är att stanna hemma som innan. Jag tror inte att det kommer hända särskilt mycket nu på ett tag. Alltså, jag tänker i världen liksom, och det lär vara så här ett tag till tror jag. Så jag gör ju min
plikt, eller om man ska säga, som svensk medborgare. Jag fortsätter som vanligt att jag inte åker och gör saker, alltså, som är onödigt typ. Jag går mest ut ifall det är någonting jag behöver göra eller behöver köpa. Och sådär, handla och så. Men jag som alla andra blir ju less på detta också liksom. Men då är det ju extra viktigt att man följer restriktionerna och inte gör onödiga saker, egoistiska saker, bara för att man har tröttnat på tillvaron. För det kommer ju inte göra att det här kommer gå över snabbare, man ska säga. Men jag hoppas ju verkligen att det lägger sig så att man kan få resa och så. För att min och Karls tanke nu med bröllop, det är ju att vi gifter oss borgerligt och sen så åker vi på en rolig honeymoon helt enkelt till något fett ställe liksom. För jag har ju inte, som jag pratade om, varit utomlands i varma länder och sådär. Så då vill vi bara slå på stort så här för honeymoonen och bara ha det så himla mysigt och sådär. Så jag hoppas verkligen att det kommer vara möjligt. Visst, alltså folk åker utomlands nu, men jag känner absolut inte att det är någonting jag vill göra nu. Alltså åka utomlands, det känns onödigt. Men sen utöver det, jag vet inte, jag vill fixa mer i lägenheten. Alltså jag har ju tagit en lite så här chill paus. Alltså jag vill inte stressa fram någonting. Men jag vill fixa i sovrummet och hänga upp någon spegel och lite såna här små saker. Och jag vill göra massa YouTube-videos. Jag har jättemycket roliga idéer och jag känner verkligen en glöd till det här. Så här, varje år typ så har jag haft ett stort projekt vid sidan av. Och det har gjort ibland att jag känner att att det blir för mycket och att jag inte orkar med både att leverera på YouTube och att hålla på med det projektet. Så i år så har jag valt att inte ha något så här projekt. Men sen ifall det kommer någonting lär jag ju inte tacka nej, ifall det är roligt. Men jag känner att det här är liksom det jag brinner för. Det är det jag vill hålla på med, YouTube liksom. Och jag tycker liksom att varför ska man behöva stora projekt? Varför ska man behöva starta märken och så här? Så där, jag vet inte. Det är väl lite överhypat nu, känner jag. Eller jag kommer säkert skaffa ett märke någon gång i framtiden, men ni fattar vad jag menar. Jag tänker inte skaffa ett märke för att det är en trend, så att säga. Utan då ska det vara något som jag verkligen brinner för. Jag ska ha en handske idag och se hur det känns. För att den här handen kan ju föra över fett till den här handen när man grejer. Vilket gör att naglarna inte sitter lika bra. Så jag ska prova det här. Nu så ska jag ta och först fila till formen lite granna. Bara runda kanterna lite. Så. Nu så ska jag ta avfettning. Den här vätskan. Och så ska jag fetta av naglarna. Så. Sen ska jag ta en mild fil. Och så ska jag bara fila upp ytan lite grann. Jag köpte en sån här. Det är en sån toalettborste som man använder för att rengöra under naglarna. Som man har på toaletten. Så att den känner jag tar bort bös väldigt bra. Nu ska jag leta upp såna här tippar. Och så ska jag limma på det. På naglarna. Vi kan ta en ny fråga medan jag håller på att sätta på tippar. Jag och min pojkvän firar strax 2 år ihop. Har du några tips på vad man kan göra nu under en pandemi? Ja, vi firade ju 2 år i den 13 januari. Ja, vi var ju hemma liksom. Vad var det vi gjorde? Vi köpte mat från en restaurang. Och sen så hade vi fixat snacks till kvällen. Carl kom hem med blommor till mig, gulle. Ja, vi hade bara en trevlig kväll hemma helt enkelt. Jag minns inte helt vad vi gjorde, men det finns jättemycket bra saker. Man kan ha en spa-kväll, tvinga på sin pojkvän lite masker. Man kan köra ett sånt där spel, typ så här frågespel. Det har vi gjort flera gånger. Att man lär känna sin partner bättre. Häromdagen så gjorde vi det faktiskt. Men då tog vi frågor från nätet. Så här, att lära känna varandra bättre. Och det var riktigt kul faktiskt. Och det är mysigt att laga mat tillsammans som en aktivitet. Man kan göra hemmagjord pasta eller såna där saker. Vi har haft så att vi har haft som en liten date night hemma att vi gör drinkar. Så, nu har jag satt på naglar och jag ska nu ta och fila ytan på själva nageln för den är glansig nu. Thank you.
har jag filat till naglarna lite grann. Jag kör en rak form idag. Jag kan slänga in en bild på vad jag har tänkt att göra idag. Jag ska inte göra exakt så, men det är min inspirationsbild. Jag har köpt lite nya naglack. Här har jag glitternaglack. Och så ska jag göra någonting åt det hållet. Vi får se vad det blir. Men jag ska börja med att lägga primer. Nu är det dags att börja lägga lite gel då. Jag ska slänga fram en fråga. Gillar du att hålla på med dina naglar mycket och fixa dem och så? Jag älskar ju att vara liksom kreativ. Så därför gillar jag ju att fota. Jag gillar att rita. Jag gillar att göra naglar. Alltså såna här pilliga saker. Så att det här blir ju liksom en del av det liksom. Och sen jag är väl lite så att jag tycker att kan jag göra det hemma själv? Så vill jag göra det. Jag har ju typ så en himla beauty salong hemma nästan. Jag gör ju naglar, jag gör mina fransar, alltså lash lift och färgar dem. Jag gör brow lift och färgar ögonbrynen själv. Såna där saker. Jag tycker att det är smidigt att kunna göra det själv. Men mitt hår det överlåter jag till frisören, för jag bleker ju det och det vågar inte jag utsätta mig själv att göra hemma. Så att ja, det är väl en blandning av att jag tycker om att vara kreativ, men också att jag tycker det är så himla skönt att kunna göra hemma. Och jag gillar att bara pilla liksom. Vill du bo i lägenhet resten av livet eller siktar du på ett hus i framtiden? Alltså jag trivs ju otroligt bra i lägenhet. Men sen, alltså det beror lite på liksom vilken riktning i livet vi kommer ta. Carl, han är ju då soldat och man får bara vara soldat i ett antal år. Sen måste man plugga. Och han vet ju inte vad han vill göra, ifall han vill plugga eller ifall han vill göra något annat. Så vi vet inte ens vart vi kommer hamna. Ja, det beror på lite tror jag. Har jag typ en hund så hade jag uppskattat att ha en trädgård. Så att hunden kan få gå ut lös på sommaren på trädgården och sådana här saker. Alltså jag kan tänka mig att ha en lägenhet inne i stan. Nära till parker och så, om jag har barn i framtiden och hund också. Så jag vet inte, men ja, vi får se vad det blir. Har man liksom, om man säger att man har typ 3 kids eller någonting, så hade jag uppskattat att bo mer ute på landet så, tror jag. Jag vet inte, jag har inte tänkt på sånt här faktiskt. Just nu känner jag bara att jag trivs så himla bra i min lägenhet faktiskt. Jag kommer ju från att bo i hus hela mitt liv och jag älskar ju detta. Nu har jag nu är den klar. Mitt lillfinger. Och nu tar jag en blå vätska som tar bort det kladdiga ytan på nageln. Och så ska jag börja fila till naglarna. Och här ser ni längden. Inte för långa. Jag vet inte om ni vill fokusera. Jag har en tendens att göra för långa naglar för jag tycker det är snyggt. Men sen kommer jag inte kunna hantera det. Lager utav det här top and base gel, för jag tycker att det blir mycket finare och slätare när man lägger ett sånt här lager innan man börjar med färgerna. Okej, nästa fråga. Bästa tipset till någon som inte vågar ta steget och att träffa killen man är intresserad av. För mig var det verkligen så som jag har sagt, att det var bara en känsla av att nej, men jag gör detta. Och jag hade ju aldrig träffat en kille på det sättet innan. Och att jag då sätter mig på tåg och åker 7 timmar dörr till dörr. Vad var det? Alltså så himla sjukt att jag gjorde det. Men det var bara någonting i mig som kände att nej, men jag ska träffa honom. Och jag tror att är man tveksam, då är det nog inte rätt och då ska man inte göra det. Men sen det beror väl på också såhär, ifall man bor i samma stad eller så. Alltså typ om man tänker att det är så som mig när det var att Carlo bodde väldigt långt ifrån. Att är det den minsta lilla tveksamhet, då ska man inte göra det. Men sen ifall det är bara att man behöver mod, då är det nog bara att ta take a leap of faith liksom. Man är skitnervös, känns som att man ska skita på sig typ. Men i slutändan så blir det bra eller så blir det inte bra. Och det är liksom så här, inte hela världen det heller. För att då vet man, men då var inte det här rätt och då ska jag inte fortsätta med det här helt enkelt och träffa den här killen. Men man vet ju inte förrän man har träffat honom, eller hur? För man kommer vara nervös och that's just the way it is. Det är svårt att inte vara nervös
liksom. För jag var, alltså det var det värsta jag gjorde. Ja, alltså det var, åh, det var så hemskt otäckt att åka ner hit. Och jag, alltså på det här tåget, jag satt ju på två tåg i flera timmar och jag bara, alltså jagade upp mig själv. Vad är det jag gör? Varför gör jag det här? Jag är ju så rädd, det känns som jag kommer skita ner mig. Hur ska det gå när jag kommer fram? Vad ska vi göra? Vad kommer vi prata om? Kommer vi ha någonting att prata om? Alltså jag övertänkte ju allting. Jag var livrädd. Men det gick ju bra. Jag ska börja med att ta det här blåa, mörkblåa naglacket. Det ska jag i alla fall lägga på lillfingern. Så det gör vi först. Här är en rolig fråga. Något du inte tål hos människor. Alltså man kan ju rabbla upp väldigt mycket. Alltså folk som är giriga, arroganta, självupptagna, alltså hybris. Alltså det finns ju massa. Men om man säger något som jag inte tål, det är väl alltså snålhet. Alltså det är en sak att ifall man inte har råd. Alltså jag älskar att bjuda folk. Men alltså det har ju hänt att folk vet att jag är väldigt så givmild att de då tar pengar av mig. Liksom såhär att säga, men jag kommer swisha dig sen, men sen får man aldrig en swish. Det kanske varit för någon skitgrej egentligen, inte en så stor summa, men jag tycker bara så här, det är en principsak. Man gör bara inte så. Så det skulle jag vilja säga. Ja, jag tål väl inte ifall man inte är uppriktig och liksom så här, för att man måste verkligen värna om varandra, att inte såra varandra i onödan. Bara generellt, jag tål inte när det är så mycket ja, ja, ja. Jag tycker det är väldigt viktigt att tänka på sina medmänniskor och behandla andra som man själv vill bli behandlad. Och ibland så blir det fel. Det är inte så att alla är perfekta liksom. Ingen är perfekt på det viset, men att man strävar efter det. Och liksom folk som utnyttjar andra. Och så här, jag har blivit utnyttjad så himla mycket. Det suger, det gör det. Men då är det viktigt att man är konsekvent och står upp för sig själv. Och det har jag verkligen på de senaste åren börjat göra. Att jag står upp för mig själv. För att jag vill värna om mig själv också. Ibland så är jag bara för snäll mot människor. Och låter saker hålla på. När det liksom inte ska göra det. Så då är det bara bättre för en själv att bara säga ifrån. Och ibland tas det bra. Och man löser det, ibland tas det inte bra. Ja, synd liksom. Sen så hade jag tänkt att ta den här färgen. Som är en väldigt klarblå. Och den har jag tänkt att lägga på tummen. Så det gör vi nu. Nu har vi en ljusblå där och en mörkblå där. Nu så har jag tänkt att jag ska göra någonting med, för jag har ju sån här glitterblå. Och jag tänkte att jag ska lägga det på långfingret. Så jag ska faktiskt ta och lägga det här blåa ett lager. För att jag tror att det här kanske är lite genomskinligt så. För då kommer det inte täckas helt, ni förstår det. Så då lägger jag ett tunt lager av det här bara för, som en underfärg. Nu har vi en glitter där och nu så ska jag ta det här blåa och lägga på båda de här två för att göra det här mönstret, något så här vågigt mönster, så som de naglarna på bilden. Vi får se vad det blir. Så nu kör vi. Så där, nu ser ni hur det ser ut nu. Så nu så ska jag göra volang på de här två hade jag tänkt. Eller volang, vad heter det? Alltså så här som tjuff, tjuff. Jag gör inte det där med hjärtan tror jag. För det blir nog lite för mycket. Men jag ska göra sådana streck. Vi får se hur det blir. Jag har aldrig gjort sånt innan så. Så har jag gjort det här mönstret och jag ska nu ta och lägga på topcoat. Det här flyter ju på så himla bra. Alltså det var faktiskt så mycket lättare än vad jag trodde när jag använde den här typ alltså tandpetar-grejen. Jag fick en rolig fråga hur jag blev kristen och varför jag är kristen. Jag blev kristen för att jag växte upp i det. Jag kommer från en kristen familj. Så att det är någonting som jag alltid, alltså det har alltid varit en del av mitt liv. Men det räcker ju inte med att, ja, bara för att man växer upp i en kristen familj så blir man kristen. Utan när jag blev kanske typ, alltså 13 kanske,
eller 12, alltså när man mer börjar liksom fatta vad det handlar om, så började jag ju ta del av det mer än att bara liksom hänga med till kyrkan och sådär. Ni förstår vad jag menar, alltså att jag tog in det i mitt liv och hur jag tänker kring saker och så. Liksom när man blir frälst, frälst är liksom att, hur ska man säga, att man tar in Gud i sitt liv. Det var en sån himla känsla liksom, en förändring i mitt liv. Jag vet inte, det är så svårt att beskriva. För man verkligen lämnar över, vad säger man, sina bekymmer till någon annan. Efter liksom att jag gjorde det så kände jag mig inte ensam längre. På det sättet, utan det känns, alltså jag har alltid någon med mig. Jag vet inte, det är så svårt att beskriva, men man verkligen känner det i sin kropp. Och jag vet att det alltid finns ljuset i slutet på tunneln, och att han älskar mig för den jag är, och att jag skapades så här för att det är så det var tänkt. Och det får mig att liksom tänka annorlunda kring mig själv. Och jag var påtänkt så långt innan jag ens, alltså innan mina föräldrar blev gravid med mig, alltså förstår du vad jag menar, att tanken var att jag skulle födas och att jag skulle komma till den här jorden. Min tro är verkligen det som betyder mest för mig, och det är någonting som hela tiden hjälper mig framåt i livet, och det är liksom en grundpelare för mig. Nu är vi klara med den här handen och jag ska ta och äta pannkakor till lunch. Men alltså det här blev så himla fint. Vi gör så att jag kommer tillbaka när jag har gjort den andra handen. Alltså vad fint. Okej. Som sagt, jag kommer tillbaka när jag har gjort andra handen, så ska ni få se close up. Alltså vad det här blev bra. Så där, nu har jag både ätit pannkaka, väldigt trevligt, jag gjorde en jättestor sats pannkaka. Det såg ni i min förra vlogg. Och sen har jag gjort min andra hand då. Och alltså det här blev så himla bra. Det blev så himla bra, jag är så nöjd. Det här är verkligen skrikig lysa om de här naglarna. Så nu så ska jag ta och visa er resultatet. Och jag gjorde lite kortare naglar så de går att hantera liksom. Här ser ni. Alltså hur fina blev de inte? Kolla. Så vi har en ljusblå. Så här har vi med liksom lite vågor om man ska säga. Med både mörkblå och ännu ljusare blå. Och sen på långfingret har vi glitter. Och sen här har vi samma som på pekfingret. Och sen så bara en mörkblå. Visst blev det fint? Alltså jag är så nöjd över det här. Alltså, jag har inte haft naglar på så himla länge. Och jag kände bara, nej men nu måste jag ha naglar igen. Och det här blev ju så himla bra. Ja, nej jag är skitnöjd. Ta jättegärna och gilla den här videon om ni tycker om mina nagelvideos. Så kan jag jättegärna göra fler i framtiden helt enkelt. Men det är ju ifall ni vill ha dem. Och glöm inte att kommentera vad ni tyckte om videon. Tyckte ni om designen? Blev det snyggt? Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!